Jakobsson, Ruben som får bollen på hälen. Ja, det är många som vill ha bollen, för jag kan inte klaga på viljan här. Rubensson, bra, där kommer Seger, öppet mål, och så träffar hon Gaven. Ja, det var synd. Seger tycker jag blir bättre och bättre. Ja, men hon kommer lite högre upp i plan nu också. Märker det, hon fyller på och kliver in i straffområdet, tar mer initiativ framåt. Men det är lite skolrast fotboll där. Ja, jag tänkte säga taffligt. Alla vill ha försvarsspelet också av Norge. Hjelmseth kommer ut fel igen.